Ja, under det senaste dygnet så har det rapporterats om attacker i såväl staden Fastiv som i Sumy, och under det senaste dygnet har också flera explosioner hörts i Kiev, och det här har bekräftats av Ryssland som hävdar att det handlar om ett mål för ukrainsk rymdverksamhet. Men flera internationella medier rapporterar om att flera bostadshus träffas och att flera skadats. Och Stefan Borg och fotograf Pablo Torres befann sig i Kiev igår kväll men har nu tagit sig till Poltava. Men när det handlar om det som inträffade igår, vad såg ni och hörde på plats i Ukrainas huvudstad? Ja, vi blev ögonvittnen till detta. Vi hörde två tunga detonationer och alldeles i närheten av vårt hotell där vi befann oss då. Sen såg vi de här mörka rökpelaren som steg upp ifrån det här området. Jag skulle tippa högst en kilometer ifrån där vi befann oss. Och när jag började fråga vad kan det finnas för mål i det här området, så fick jag faktiskt just den uppgiften att det här företaget Artem, som är ett högteknologiskt företag som då bland annat att arbeta med vapenindustri, var något som utpekades. Men sen när man kom till platsen och tittade så såg det onekligen ut som att det här handlade om ett bostadshus som hade drabbats av den här attacken. Och det här inträffar då samtidigt som att FNs generalsekreterare Antonio Guterres är på plats och möter president Zelensky. Hur pratar man om detta på plats i Ukraina idag? Ja, den exakta tidpunkten var ju efter att Zelensky och Guterres hade haft en presskonferens och efter sitt möte. Och då ska man komma ihåg också att Guterres kom ifrån Moskva där han hade träffat president Putin. Bland annat pratat om misstänkta krigsförbrytelser som Putin avvisade helt, och han hävdade att det här var bara ukrainska provokationer. Och sen var Guterres i de här områdena i utkanten av Kiev, Irpin och Bucha, där som ju pekas ut som de allvarligaste platserna för just för krigsförbrytelser. Så man kan koppla detta till att det här kanske är en missnöjesreaktion helt enkelt från rysk sida på Guterres besök. Nu har ni tagit er till Poltava. Hur är läget där och hur var läget på väg ut ifrån Kiev till dit ni befinner er nu? Alltså Kiev generellt är ju ganska lugnt. Det vi märkte av det är att det är bränslebrist. Man får bara köpa 10 eller 20 liter åt gången på bensinstationerna. Och här i Poltava, här är det väldigt lugnt. Det är väldigt idylliskt. Och trots att det här ligger bara 13-14 mil från centrala Charkiv och de omgivningarna där det hela tiden och fortfarande pågår ganska mycket krig, i vart fall på den norra sidan om Charkiv. Så att det här är verkligen en plats dit människor har kommit. Många har kommit flytt faktiskt från de områdena och väntar här på att läget ska ändras. Tack så mycket, Stefan Borg, tillsammans med fotograf Pablo Torres direkt ifrån Poltava i Ukraina. Och tv4.se/efter5, där kan ni läsa mer om det senaste gällande kriget i Ukraina, och ni kan även använda QR-koden som ni ser i bild om ni tar fram era telefoner.